Året och årstiderna. Det finns fyra årstider på ett år. Vår, sommar, höst och vinter. Vi börjar med sommar. O, a, r, sommar. Juni, juli, augusti är sommarmånaderna. Höst. Ö. Höst. September, oktober, november är höstmånaderna. Vinter. V, I, N, T, Ö, R, vinter. December, januari, februari är vintermånaderna. Vår. V, Å, R, vår. Mars, april, maj är vårmånaderna. De 12 månaderna är 1. Januari, 2. Februari, 3. Mars, 4. April, 5. Maj, 6. Juni, 7. Juli, 8. Augusti, 9. September, 10. Oktober, 11. November, 12. December. Om vi tittar på hela året, börjar med vinter, så har vi månad 12, december, månad 1, januari och månad 2, februari. Det är vinter. Våren, 3, mars, 4, april, 5, maj. Sommaren, 6, juni, 7, juli, 8 augusti. Och höst, 9 september, 10 oktober, 11 november. 12 månader blir ett år. Här är en kalender från 2018. Här är hela året 2018. Januari, februari, mars, april, ända till december. Varför är det viktigt med vilket nummer månaden har? Jo, det är när man ska skriva datum. Om månaden är april, och april är månad 4. Vi tar en dag, dag 20. Och när man säger datum säger man 20:e. Då blir datumet den 20:e i 4:e. Alltså den 20 april är datumet. Vi provar igen. Om månaden är augusti så är det nummer 8. Och dagen 15 blir 15:e. Då blir datumet den 15:e i 8:e. Den 15 augusti är datumet. Månad oktober, det är nummer 10. Dagen 23, den 23:e. Den 23:e i 10:e.
Den 23 oktober är datumet. Månad januari, nummer 1. Dag 10, tionde. Den tionde i första, den 10 januari. Månad mars, nummer 3. Dag 2, den andre i tredje, den andre mars.